Vargen tar korten och ritar. Någon har ritat på korten. De är mycket roligare nu, skrattar Brum. Vargen står utanför huset och lyssnar. Han har hört vad Brum har sagt. Åh nej, inte nu igen. Nallemaja gillade mitt snörbus och Brum mitt ritbus, tänker vargen surt. Men jag har ett kalasbra rackartyg kvar. Det kan ungarna inte förstöra. Det kan ingen. Och så springer vargen upp till höga berget, det fortaste han kan. Jag sätter mig här vid trädet och väntar tills gumman går ut. Och då. Farmor ska just baka tårtan till festen. Nu har jag allt jag behöver, tror jag. Nej, förresten. Inte jordgubbarna. De är i matkällaren. Jag går och hämtar dem, säger hon. Pust, stön, stonk, flåsar vargen. Vargen har gömt sig bakom trädet. Nu kikar han fram och ser när Bamses farmor går ut. Gumman går till källaren. Bra. Då smiter jag in i huset. Det här ska bli riktigt kul. Nu gäller det bara att hitta saltet innan gumman kommer tillbaka. Vargen letar och hittar strax saltet. Men vad gör han nu? Han häller salt i tårtsmeten. Massor av salt. Salttårta. Det är inte mycket gott. Flinar han elakt. Bara nu inte gumman smakar på smeten. Usch och tvi, smeten smakar salt, säger farmor och rynkar ogillande på nosen. Jag tog visst salt istället för socker. Hoho, ja, ja. Så det kan bli. Jag får göra ny smet, säger farmor och börjar om. Vargen kikade in genom fönstret så han har sett och hört vad farmor har gjort. Nedrans gumma! Hon förstörde mitt bästa bus! Vargens bus lyckas inte. Deppare dyster traskar vargen hem till sin kula och sätter sig i sin gamla slitna fåtölj. Jag väntar tills det blir natt och mörkt. Då ska jag göra mitt allra, allra, allra bästa bus. Men det är många timmar kvar tills det blir natt. Tröttsamt att vänta, gäspar vargen. Rätt som det är har han somnat. Timmarna går. Det blir natt. Vargen sover och sover. Det blir morgon. Då vaknar han med ett ryck. Va? Är det redan morgon? Säger han. Jag har missat mitt bästa bus. Då hör vargen någon som sjunger utanför hans kula. När han öppnar dörren ser han Bamse och alla hans vänner. Va? Är ni här? Undrar vargen förvånad. Ja, såklart vi är här, vargen, säger Bamse. Det är din födelsedag idag, säger Nallemaja. Idag? Ja, det är det visst, säger vargen. Nog jollrat om den saken. Nu går vi till Stora ängen och har fest. För dig, vargen. Födelsedagsfest med födelsedagstårta, säger Skalman. Tänk, fest för mig. Tycker du om din födelsedagstårta, vargen? Undrar farmor. Ja, du bakar alltid de godaste tårtorna. De är så söta och goda, svarar vargen. Medan han säger det, tänker han på saltet han hällde i smeten. Tur, jag slapp äta salt födelsedagstårta, tänker vargen. Salt tårta är inte gott.